fönstret mot Karl Johan i Pyongyang. Det är vår bröllopsdag. Fan vad vi är bra. Det kan vi ta och skriva upp. Det är kungens födelsedag. På andra sidan muren. Dagen före dagen. För socialismen. Ja, då vet du vad det är för dag. Platsen är mitt. Grand Hotel, yes. Hör min klagan. Jag är turisten. Jag är partysvenskan på den franska balkongen med grå tingar. Det är min vet sen jag var här första gången och undrar vart elden. Vi gillar inte bara det perfekta och de bästa. No. Och nedanför står tynget flyger rykten som björkpollen ner mot stationen. In på flygtåget och med stora nu de ska ut och se världen. Och vägen går. Bye bye. Det är kärleken som stryker min kind. Den första var halt, men den andra är blind. Jag var så säker. Ingen kommer någonsin att stå ut med mig. Jag skrev ett brev för länge sedan. Jag tror det handlar om. Jag ville närma mig, ville ha din välsignelse. Vänner växer inte på träd, på stenar som rullar för fort. Här är det söndag efter söndag efter söndag efter söndag efter söndag. Ja, men inte idag. Nu ska vi fira att allting gått bra. Hon hälsar akkurat. Och vi har drog café. Sjunger fåglarna. Och sjunger no future. Och de rör sig mot last train. Det är en domedag.